knulla fulare. Bestämmer du oss? Ja, det gör jag. Ja. Inte riktigt i rysk pengar. Det gör du säkert. Ja, lite alltså, större skärt. Lite ljusare. Men bunker på dig också. Ja! Längst i bunker. Men jag är inte sist i alla fall. Kan vi ha va? Jag vill sitta aldrig i bunker för smörfen. Fan! Har du sett på skjutsdagen som du har kört? Skulle inte gå där med nu då, så är det ärligt. Nej. Vart ska jag gå då? Hem. Bunkern på två utslag. Du har kört två utslag. Nej, okej, förlåt, han är ruffen. Nej, den första kom ingen vart. Det gjorde du ju. Du kom ju ruffen.